Ingegärd kommer tidigt nu om morgnarna när Hedvig inte går till tant Adel. Och idag när hon kommer sitter Hedvig fortfarande och äter morgonmål. Men nu skälper hon fort i sig sin choklad och så springer de till kyrkogården och hälsar på Alfons Karlsson. Alfons Karlsson gräver gravar och han blir alltid glad när de kommer. Det är väl för att de är levande förstås. Han går ju där annars bara bland de döda. Ja, så är det ni som kommer, säger han när de kommer traskande. Åh, vad hittar ni på då en sån vacker dag? Tänkte fråga om vi fick vattna lite, säger Hedvig. Det har Alfons ingenting emot. Visst får ni vattna, säger han. Det behövs minsann så torrt som det är. De springer bort och fyller stora vattenkannar med stril. Sen går de från grav till grav och vattnar. Det blir många turer till pumpen. Kannan är tung med vatten i. Så de orkar bara fylla den till hälften. Men de håller på. Och rätt vad det är springer de och ser hur långt Alfons kommit med sin grav. Så djup! Vem ska ligga här? Säger Hedvig när Alfons står där och bara huvudet sticker upp. En konditor. En konditor? Ja, en som bakar tårtor. Och då vet de. Fast mig ska de då inte få gräva ner någon grav, säger Hedvig. Inte? Nej, jag tänker flyga till himlen direkt. Flyga? Alfons Karlsson slutar gräva. Ska du flyga? Det går väl inte? Jag vingar i garderoben, svarar Hedvig och hoppar iväg.